Previously on Void Crew, vi på grund av anledning. Vi flög, vi sköt och nu åker vi vidare. Det var bra då. Jag har bara en massa minor hull breaches än så länge. Okej, okay. Ja. Nu tror jag att jag har fixat allt på utsidan som går att fixa. Ja, men ja. Jag har lite kosmetiskt fixande på insidan här. Okej. Okay. Ja, om du fixar det kosmetiska så. Precis. Whoops. Vad gör du nu? Jag skrabblade lite. Okay. Nu ska vi se. Där. Inertia effect imminent. Ja, men kolla, vad gör piloten nere i maskinrummet? Ja, jag fixar. Gör lite fint här. Ja. Bra där. Okej. Så, recycle. Alloys added to ship stores. Här har vi lite ammunition och en kanon. Fint. Ja. We are almost out of alloys. Ja. Allt är det något. Ja. Visst är det så. Så, då tror jag, Bog, att vi är redo att ge oss på vad vi kan göra. Right, då klättrar vi upp igen här då. Ja. Ja, jag sitter kringlan och leker akrobat. Ja, det trodde man inte. Nej. Ja, gärna framåt om det går. All right. Framåt. Vi ser på Medlands för det var avstängt här då. Har du inte koll på din egen kommandobrygga? Nej, det var någon som hade stängt av för att vara på den säkra sidan här tydligen. Härligt. Ja, vad börjar vi här då? 3 kilometer, 5,3. Anomalous jump signature detected. Kommer bakom oss ett gäng. Ja. Ja. Okej, vi ska tydligen hitta rätt container här då. Ja. Går väl på offensiven här då. Det gör vi, ja. Det är tydligt det. Fast vi åker baklänges. Mhm. En ny liten strategi jag fick lära mig på seminariet förra veckan. Okej. Men okej. Okay. Ja, men du kan fortsätta bakåt för då kommer vi nära en container här nämligen. Men ja, nu är det mycket order och kontraorder här. Ja. Här fanns det lite miner och... Ja, precis. Vi backar oss emot framgång. Är det inte så det går till? Nej. Väldigt sällan. Okej. Okay. Jag tycker det här gick bra i alla fall. Ja. En container. Ta upp den. Fortsätt uppåt där, ja. Det var en stor jävla bomber mitt i alltihopa också. Så. Ja, nej, jag ligger lite dåligt till på min sida här för att överhuvudtaget hjälpa till. Ja, det är så nu. Snyggt. Civilina har varit där också. Då så. Proximity mines approaching. Okay. Ja, har... We've detected a hostile reinforcement call. Take out the source before it finishes. Hollow Summoner, den ska vi nog ta ut innan den har... Ja, jag laddar om, jag en kommer in. Hallå? Anomalous jump signature detected. Whoops. Ja, jag gillar alltid när
folk säger ups. Ja, ja, ups, ups. Så, där var den borta i alla fall. Här sög. Om det är någon som kan skjuta de här bollarna som kommer in så är det ju nog... Ja, det hade varit bra. Ja, jag ligger... Som sagt, min kanon är inte riktigt... Jaha, dubbla okay. Bakom oss också. Perfekt. Ja, vi ändrar om här då. Underbart. Nu ser vi att vi gör saken bättre. Genskjuta de här då. Ja, nu, just det där med att ramma folk, det... Det vet jag inte om. Nej. Står det i manualen någonstans? Ja, jag tror då skulle vi prata om det nästa vecka. Ja, okej. Okay. Du bara... Wow. Bara testa lite på... På eget bevåg. Ja. Det ska vara ett lätt uppdrag. Ja, det är det inte. Wow. Okej. Okay. Vi kan suga i oss också. Vi kanske ska bara söka det mot rätt containrar. Mm, vilka det nu är. Ja. Ja, det fanns ju gott att skjuta på i alla fall. Ja. Kom igen nu, ladda om snabbare. We've detected a hostile reinforcement call. Take out the source before it finishes. Där är väldigt snabba på det här med att ringa efter förstärkningar, tycker jag. Ja, men det är på sätt och vis lite förståeligt med tanke på hur många som faktiskt stryker med just nu. Jo, men... Där har jag en container i alla fall. Okej, bra. Jag har redan totalt glömt bort vad det är vi är här långt för. Borta. Jag behöver... Ut och... Ja, men jag vill inte ha biomass. Det är det sista vi behöver just nu. Ja, lite så. Ska vi se hur det ser ut hos... Där, lite mer ammunition till dig. Tack! Där har vi containern. Ja, jag blev avbruten av mig själv tidigare. Vad gör vi här? Vi ska förstöra containrar och hitta rätt föremål i containrarna. Det låter ju glasklart. Ja. Mm-hmm. Så nu håller vi på att få in lite prylar. Vi har en container. Bob får flänga runt där. Ja. Så stänger jag bastun här. Okej, vi har någonting klockan 9. Okej, nu ska vi se. Det är bra att du suger in en jävla massa biomass hela tiden. Just det, då är det där jag ska göra. Jag kommer behöva mer ammo. Ja, där är någon som skjuter på oss. Det är... Alloys added to ship stores. We are out of alloys. Ja. Men vi har mer ammunition. Så. Så, tack. Oh.
Okej, 46%. Det här börjar ju kännas lite... Ja, det här börjar kännas lite... Lite skit, ja. Så, men nu är det ju tomt i alla fall tillfälligt. Okej, okay, I jinxed it. Mm. Mm. Ja, lite thrusters skulle någon ju kunna slå på också. Här har vi en container för över. Okej, okay, jag slår på lite thrusters. En, två, tre. Hallå? Fyra, så. Ja, ska vi se. Någon som tänker skjuta container här då? Ja, men... Där, okej. Så, det var en. Dirt open bomber här. Ja, då har vi hittat rätt sak då. Bra, om vi kan suga i oss den lite snabbt och bara skägga härifrån så borde ju livet otroligt mycket bättre. Där jag ser det, det är rakt föröver tror jag. Ja. Okej. Okay. De kommer ju bara mer och mer här hela tiden. Ja. Hur går det med det där dammsugandet? Ja, lite klent faktiskt. Jag har skit i filtret här. Nu ska jag se, nu börjar det suga på här. Ja. Men det var fel föremål. Ja, nu var det fel. Bastard. Oj, 40%. Ja, nu börjar det bli jäkligt svettigt här. Är full eller? Nej, den är typ tom. Okej, nu fick jag först att suga på lite här. Anomalous jump signature detected. Okej. Okej, klart att jag ska ta liksom den viktigaste prylen sist här då. Ja, lite så. Okej, nu är vi ner på 39%. Men ta och sug in den där då. Sådär då. Tog den då? Ja. Bra, var den där. Oh. Trycker jag in den. Bara flyg så fort jag bara kan just nu. Okej, okay, yeah. Hostile reinforcement broadcast identified. Destroy ja. Så, okej, okay, vi är klara. Bra! Void jump target locked. Ja, har vi laddat? Ja! Ska jag bara räta upp oss här då. Då sitter alla ner. Yes. Jajamän, ju förr desto bättre. Det där var svettigt. Jag skulle behöva en grogg faktiskt. Okej, vi kan väl bara stå still en kort stund och försöka fixa åtminstone lite grann av skutan innan vi gör någonting annat. Ja, det sprakar lite och låter väldigt konstigt. Ja. Nu var det någon som sa massa saker här. Jag är som vanligt så... Han sa, förstör dem så fort som möjligt. Okej, maskinrummet, det verkar klart. All repaired. Integrity above 40%.
men ska vi sätta kurs ditåt då, eller? Ja, tycker jag. Jag tror att, nu ska vi se, 57% i hall. Det verkar ju lovande. Jag ska ta mig in bara, så kan vi... Jaha, du är ute och flyter. Ja, ja, där. Jag är ute och lagade skrovet. Härligt. Ska vi se, kan ladda lite thrusters. Asså, du hjälper till. Ja, det är ju trevligt att se. Ja. Så, och så tar vi en illa. Cycling där. Fabrication. Alloys added to ship stores. Caliber ammo. We are out of alloys. Där, ska vi se, har vi ammo på alla ställen. Bra. Jajamän. Inertia effect imminent. Så. Circuit breakers at capacity. Power network operating within tolerance levels. Vad är det? Nu har vi inertia effect imminent. Okej, bra där. Härligt. Så bra, babordskanonen är bemannad, så kan vi säga. Bra. Då klättrar jag väl upp här igen då i ensamheten. Åh gud, vad synd det är om dig. Jag tror du hade suttit där uppe hela hur som helst. Ja. Alloys added to ship stores. Okej, okay, vi ska göra ner de här två stora här uppe. Ja, så ska det nog vara. Och när vi är klara med det kan vi bara skicka då, eller? Ja. We are almost out of alloys. Ja. Hallå. Jo, full fart. Bra. Varsågod. Tack. Jag gjorde en damage upgrade. Det gjorde jag. Ja. Du uppgraderar våra skador lite. Härligt. Ja, precis. Han sprang in med framtänderna rätt in i väggen. Då ska vi se. Då har vi någonting som närmar sig här, va? En kilometer. Den gick ju ner hyfsat fort. Ja, så har vi de delarna där också. Där. Ah, okej. Okay. Jäklar. Proximity mines approaching. Hull integrity below 60%. Wow! Oj, här kom det reinforcements. Ska vi koncentrera oss på de här? Tycker jag. Kuberna, ja. Just det. Gigantiska rymdkuber. Ja, vi slåss mot The Borg. Va? Ja, okej. Någon behöver titta på min Star Trek. Ja, absolut. Okej, nu är det mycket tjafs här. Ja, jo, verkligen. Så. Men nu kan vi bara dra. Ja. Mhm. Ja, vad är det du behöver nu då? Jag sätter en kurs. Void jump target locked. Och ja, Kringlan kickar igång motorn, eller? Ja, jag hoppas det. Ja, men den ser ut att vara igång. Då sätter vi oss ner. 38%, ja. All right. Okej, då får vi bara försvara oss en liten stund här då. Ja, okej. Så mycket bulor hade jag kvar i magasinet. Okej, 100% då så. Bra, då sticker vi. Yes. Underbart, bra jobbat. Det trodde man inte. Nej. 51% hull kvar. Ja. Mm. Vackert. Just hull också. Ja, amen. Måste tänka på hullet. Ja. Men med det... Ja! Så säger vi på grund av anledning. Tack för att ni följer oss i Void Crew. Gillar ni vad ni ser, ge oss en tumme upp. Eller en kommentar. Eller en prenumeration kanske till och med. Ja, så syns vi snart igen hoppas vi. Jajamän. Ha det gott. Hej. Tjena. Adios.